Vi har filmat i 35 år snart. Det är en väldig massa rullare. Och resor runt åt alla möjliga håll. Ovanligt många resor till Hälsingland skulle jag vilja säga. Jag har inte haft någonting emot det. Och den här filmen som vi ska visa nu, den är också filmad där. Filmen om Marmen, sjön där Fride Magnusson drunknade. Ja, där var ju de med. De är borta nu. Erik Lahr och de andra två som hade jobbat på skiljestället i Sunnan och som kunde berätta historier faktiskt som skulle kunna räcka både två, tre filmer. Har du lagt ut båten förresten? Jag har lagt ut båten. Jag förtröttas aldrig. I fjol så hamnade den 250 meter ut för det var så högt vatten. Men jag har räknat ut att det alla fiskar som inte fick upp i fjol, de har blivit mycket större, så de ska ta i år. Fast än har vi inte fått någon riktigt stor. Den kommer. Men nu de här människorna som den här filmen handlar om, det här programmet handlar om. Vad tog de vägen, flottarna och tröskpigorna och tvätterskorna och gösfiskarna och allt vad de hette? Vad tog de vägen? De finns kvar, så. Fast i berättelserna bara, i skrönorna finns de kvar. Och det är till och med så att det finns en liten sommarstuga vid sjön Marmen som heter Harry Brandelius stuga än idag, därför att han bodde där en natt när han skulle uppträda på Folkparken i Marmaverken 1937. Det är några år sedan. Ska vi ta och titta då på den här filmen, Sjön där Fride Magnusson drunknade. Minns du rösterna från förr? Rytmen kring årtullarna och ljuden långt borta. Ett stråk över vattnet och naten med gröntuva. Och rösterna inifrån Gålycke och svalarna och rönningen. Någonting hade de att säga. Aldrig ensam. Aldrig ensam. Ensam bara ibland. Det var en sjö att längta till, kanske mest på den tiden då cyklar hette Hermes och Fram och mjölkflaskorna hade patentkork. En sommarstuga med glädjen inlåst över veckorna innanför en kärad fönsterlucka som öppnades mot bleke och ljus och alla öarna i Marmen. En älv egentligen, Ljusnan, en Norrlands älv, som förvandlar sig till sjö innan den forsar ut till havs. Sommaren 1991 står det en sarkofag vid sjön. Några veckor.
innan de sista duvorna högst där uppe flyttar ut. Så här somrarna brukade börja vid skiljningen, skiljestället i Sunnanå. Minns du alla orden? Älviksbommen, stegen, vompen, prejen och södra buntverket. Och över vintern fanns historierna kvar med vatten och bommar som isen aldrig kom åt. Som heter Pila Johan med mig, och där tyckte jag var en jävla, han var en kraftig kamer, så han var ju så jävla låt och ro. Ja. Anders rodde ju mest. Det var en hemskt bra kamer, ja, det var den bästa strömrodaren som fanns. Han var blind innan han var tvärd. Blev han det? Ja. Här brukar bråtarna ligga nu, det på den där sidan och så där, va? Du måste med och rev här, du och er. Hej och hå, ska storbråten gå. Ja, minns Nils Andersson sa att han skulle ha två stycken friskusar uppe i strömmen, sa han. Och då tar vi Erik och Ingmar, sa han. Det var många strapatser. Jag minns när Fride drängte sig, gick över bomman. Jag stod och tittade på henne, för jag kom i land med båten, ja, med skarven, och så skulle vi skulle fylla. Och då gick Harald Söder och mätte efter olja. Och jag stod och tittade på Fride. Men så kommer Ragnar Åkerlund i basen och sa att jag skulle in på kontoret. Ja, jag gick in dit och sen glömde jag bort Fride. Ja. När jag gick hem förstås så hittade jag en stövel. Och jag tänkte, men bara gissen om inte det är Frides stövel. För då har jag varit, han lagade slaner han. Och då lagade han slaner åt oss. Så jag var dit med slaner, ja. Och då såg han hade mynja på stöveln. Och det var det på den där stöveln när jag gick hem. Och jag tänkte, men har karen drängt så tänkte jag. Det var en lördag. Ja, han drunknade och när jag kom hit. Och stöveln flöt i vattnet. Och då gick jag vågade mot bommen, förstår du. Och så gick de i stöveln ifrån. Jag låg länge och sträckte mig och väntade att han skulle komma till med stöveln. Men han kom aldrig för långt efteråt. Och då kom stöveln. Då tog jag den. Så kom båt Lars. Han var bomvaktare. Han kom ner från bomvaktarholmen. Ja. Och så lämnade han sin träbåt vid bryggan, vid skiljningen. Eller vid, ja. Och då sprang jag kappan. Det lär vi se efter när det kom hem om Fride Magnusson är hemma eller om han har drunknat. Jag tycker jag känner igen stöveln. Jag sa, ja, jag tror han drunknat. Så ja. Och det hade han gjort då. Han strupade i låset. Ja, han åkte ner dit så. Det var hårt så. Han åkte ner i låset, ja. Och sen fastnade han förstås, så stöveln ryckte av sig. Han låg på huvudet ner och han hade inte kunnat komma löst. Det dröjde länge innan de tagen nog. Ja. Det var det. Han låg på botten då? Ja, det gjorde jag. Jag sa åt Per Larsson, för han var ju snickare, han vet. Jag sa att han hade lärt sig. Här hade de vinkel. Här hade de vinkel på ränna här. Ja, just för de kraftstation gick den från den här nedre. Fick göra särskilt grova stenar här och men sen red de alltihop på igen. Nej, då ville jag göra förslag och skulle leta igen Fride, förstår du, för jag var till båtpäga för Einar Åkerlund sa ifrån honom. Ska inte leta igen, det är väl ingenting att leta, det är bara runt i stön, sa han. Mm. Ja, då var det samma, ska letas igen, inte ska han flyta kring, så ja, vi ska väl ta reda på honom. Jag var så förbannad så jag gick från Einar Åkerlund, så gick jag till båtpäga. Här är ingen båt, det här har vi sten hela vägen. Ja. Ner igenom. Det var han resonerade med inspektionen, så vi fick leta dagen efter. Och då sa jag, jag ska lösa bommen. Jag är gammal riktalben och så svänger jag bommen och står och letar. Den fick tagen innan han lösa bommen. Den fick tagen på en gång. Och då hade jag Harald Söder med mig
på båten, förstår du? Och sa han, Harald, jag tyckte jag kände något mjukt, jag sa han när vi letade. Jag skulle inte ha sagt till det här, sa jag, och så vi letade en tid, men han skulle hemma, så sa han, han skulle leta med hjälp. Askista såg med 8 dubbla ramar och 2 kantverk. Färdigbyggd 1858. Askista med järnväg ut till kusten. Sveriges andra normalspåriga järnväg. Hit kom alla mina fäder. Det var modernt att flytta till Norrland då, Guldkusten här och alla dessa sågverk. Och de kom hit och slog sig ner. Jag har funderat väldigt mycket hur de kom hit, dessa människor. Det fanns ju inga järnvägar att åka på, utan de måste ju ha gått från Värmland och Dalarna över skogarna och kommit hit så småningom. På kran gick natt och dag. Vissa tider på sommaren. Över Askista fraktas jag virke då till Källskär, Åsbacka, Romör, Mariehill, Utvik och Djupvik. Och vi körde 18 tåg på dygnet till Sandarna. 18 tåg förstår du, han tog med. Och när det var dagsslutet körde man 9 tåg. Första tåget gick klockan 6 och sista tåget gick klockan 6 då. Då kom vi hem klockan 7 då. Knut var en sån där gubbe som jobbade där och trodde på tumtar och trull. De skulle dra igång då. Maskinerna stod, det var stora maskiner, jättestora. Dra igång dem på måltiden. Då stängde han starta 10 minuter för tidigt. Och det var ju inte nödvändigt, man gjorde det. Man fick inte igång maskin. För boden stod han med dödläge så man kunde ha stå i någon maskin. Men när han tittade fick han se att det var en tumte som stod och höll foten på det stora svänghjulet. Och inte förrän tiden var, då tog han bort foten och kunde starta maskin. Askista såg och Höljebro såg och sågarna i Bergvik och Marma. Och allt timmer till dem som kom på Ljusnan västerifrån. Och alla brann någon gång och fick byggas om. Nu är det bara sågen i Marma kvar. Ombyggd den också sedan de vintrar då pannrummet var värmestuga. Sen fick de ligga nere på sågen, uppe på pannorna i pannrummet på sågen. Där var det ju varmt, för där eldade de ju hela nätterna. För att det skulle ju vara fyr där på morgon. Så att eldarna på sågen gick ju skift. Så att de höll ju eld hela nätterna under pannorna. Då fick de ligga där på pannorna, så många som fick plats. Och då när det var morgon blev de utkörd, för då eldade de väl hårdare, tänkte jag. Så då, om man tittar ut då, så såg vi ner till sågen ifrån där vi bodde. Då kom de precis som en lång kolonn. Och så spreds de in i kasernerna in och tiggde. Så det var ju många gånger som satt de där vid köksbordet hemma och åt smörgås och kaffe.
Det var hårt. Då var det 1927 och byggjobbarna i Marma röjde mark för Marmas alla nya kaserner. Hit skulle folk flytta. För bara några 100 meter härifrån växte fabriken upp. Massafabriken med Europas högsta skorsten. De kom hit från alla möjliga håll för jobbets skull. Kväller med släggan var en av dem. Och det här kortet har han sparat. Här har du berget. Vi börjar planera. Jobba med stödbrytare. Va? Jobba med stödbrytare. Ja, drog upp stubbar då. Vet de hade inga maskiner då som nu vet. Byggnadsfirma hade inte en kompressor en gång. Det var Bäckström och Strömberg. Tänkte det, inte en grävmaskin. Sen hade de två män som gick och handpickade sig här. Sten som skulle skjutas. Nu har de ju grävskopor. Och allt upp, då lade de ut sådana här räls och tippvagnar och körde ner i Marmen. Så de fyllde igen en bra bit av Marmen här, där fabriken ligger. Det blev Europas största sulfatfabrik. Och säkrare jobben vid Marmaverken gick nästan inte att tänka sig. Arbetare och arbetsgivare. Gerhard Försteg, verkställande direktör. Jag tog och skrev till direktör Versteg, ja. Och jag fick svar. Svar har blivit fördröjt på grund av utlandsresa, men han skulle återkomma så fort som möjligt. Och rätt var det var fick jag bud att jag skulle in i fabriken och jobba. Kan du förstå en sån person som Versteg skrev till en sådär. Han var hygglig då. Och de sa det ändå, ja men du förstår, det kommer att lukta bara skit. Ja, det får lukta vad det vill, hörde jag att flera sa, bara på kararna på jobb. Börja som pressare och sluta som maskinförare. Hur många år? Ja, det var många år. Och enformigt sån där tempojobb bara. Tungt jobb och skulle sparka in balarna i pressen. Och de vägde 210 kilo. Och sparka ut dem. Och var tredje minut kom det en bal. Så det är konstigt att man är som man är. Hur gammal är du nu? 93. Thank you.
Nu ska de iväg, Marmaverkens pannor och ugnar, bort över större vatten än Marmen. Sodapanna 1 till Chile. Sodapanna 2 till Pakistan. Och barkpannan till Malaysia. Var skyldig skjuttan och gjorde han gjorde så han kunde stå så här och stöta ner piggen så han fastnade i stocken och tog upp den. Och sen var jag här och drog dykare, men jag då hade ett vartningsdående dykare. Jag hade skarman med mig, det var en jävla bra kar, det var med sig. Det var en hemskt bra arbetsskarman med min stöd Gustav. Det var en hemskt bra arbetare. En duktig arbetare. Ja, det var det. Jag filade, satt och såg, filade, såg och ända last, för det gick hemskt med så man skulle ha vast jämt om det skulle bli någonting. Och vi högg och så kom Blomma till mig en dag och det hjälpte mig med såga, så det hade slut med det, sa han. Jag tackar för det. När du låter timmer ligga på isen på natten, så ja, det ska du såga på dagen när det är tina på stocken, men på det som inte såg i stampappen när det såg med grus på stockarna. Då fick han lära sig, då lärde han med Blomberg och han var full. Fan, det var en jävla gubbe och var full i skjortan och gör allting. Han såg det till mig. Men, så, ja, men, han var hemskt bra, men jag lärde han. Han var ju makare. Ja, du lärde såga där du har drag upp på dagen, där lärde såga innan du går hem, sa jag. Gjort ändå inte land. Vad är det för någonting då? Det är målat. Ja, det ligger till en ledning här. Den ligger längre upp. Den ligger längre upp, för den har varit med och lagt ner. De har en ledning som går där. Vintrarna förr på Marmen. Med spår efter timmerkälkar och nybrådade hästskor. Det här var före hockeyns tid. Och vem skulle spela med puck, bygga sarg, när Broberg var på väg att bli svenska mästare i bandy och Loffen Johansson var uttagen till landslaget. Den tiden fanns det ål i Marmen. Inte för att man fick ål på Pirk på vintern, men de fanns där under isen. Och det var gott om gös. Gösar som blev riktigt stora där de gick vid skiljningen på sensomrarna och betade sig feta nere på botten. Jag såg aldrig fisken, för han var långt under vattnet och när han gick ner tillbaka så har jag hållit i henne och reven gått ett tag. Så det kunde jag inte göra, utan jag fick koll på har det varit någon annan så tog jag dem och dragit av reven. Det är jag säker på vad de har gjort. Men så mycket som jag har metat så inte kunde jag bara dra reven. För jag tänkte att den där fisken ska upp. Och fick den, men det trodde jag aldrig, för när han kom upp förstås så... det var någonting hemskt i vattnet. Det var alldeles någonting enastående. Det var det värsta jag sett.
Så han, då var han alldeles som han skulle vara det. Bara värvde. Och då slog jag i den skallen. Och sen så var jag hemma. Men jag tänkte att vi ska kunna bära hem en det. Men jag klarade hoppet. För jag har burit in så mycket ljus förut. Så jag orkar med. Men att det skulle finnas sån stor ljus, det kunde jag aldrig i världen tro. Så mycket som man har metat och folk andra som har metat och aldrig fått någon sån där stor fisk. Ja. Du vet hur det är med historier från förr. Hur tunn en metrev kan bli utan att gå av. Och hur mörtstugorna kan ligga och vänta en morgon med sitt kalla vatten. Jag såg att han var så blek på morgonen så jag tänkte nu har han varit iväg. Och så sa han, vad skulle du göra, sa han, om du hade en älg liggande i skogen nu? Jag skulle försöka få hem den, sa jag. Ja, men det är ju spårsnö, så. Ja, det är detsamma där så jag lät av länen. Är du ensam? Nej, det var fler. Jag ska hjälpa dig, men jag vill inte visa mig så jag för de andra. Och det gjorde jag inte heller, utan han, du får frakta ner till sjön, sa jag, armen. Ja, då gick vi ner på sjön och så hade han lagt ut en mörtstuga. Den tog vi upp och så släppte vi ner säcken där. Det var inte så djupt, ett par meter. Där fick han ligga till dagen efter. Då gick vi efter där. Och så... Så marmen används för att gömma älgkött också? Ja då, det har han. Han har använt, det har legat många älgar som har skjuten här i vatten första dygnen. Hedens by, på andra sidan skogen. Bondgårdar med jakträtt och skogskiften ända ner till marmen. Bönderna i Heden som låg i fejd med bolagen om strandrätter och fallhöjd. Och där bakom, på andra sidan vägen, skymd av alla rödmålade träslott, låg kommunistergården där David Granqvist, Guds allra envisaste stridsman, höll till. Ja, han var så emot dansen. Så han gick där på Vaktaholmen och skära dansbana på dagen och de skulle ha val på kvällen då. Och då gick han över skogen med kärkruka. Så det var ingen fröjd där på kvällen. '16 på vårfloden, då följde han den med. Det försvann då landsbanan. Och då hade han taxerisk utsänds i Söderåla. Inte direkt i kyrkan man hade i det i alla fall. Och bara tacka för att Gud hade skaffat bort landsbanan. Det. Mm.
Man tänker sig skön marmen en sommardag när luften står och dallrar och det kommer en svag bris från väster. Och det är varmt och ljuvligt. Och så hör man då ljudet ifrån kran, timmeruppfordringen. Kedjorna rasslar. Och arbetarna där med sina hakar och redskap. Det hörs allt samman så man kan lyssna till det. Och om man går upp i kran och i maskinrummet till farbror Renus Grönqvist. Och då känner man lukten av olja och sol och värme. En maskburk i skuggan och alla ljuden från timmeruppfordringen i Askesta. Men på andra sidan sjön hade den nya fabriken tystnat när försteg krävde att lönerna skulle sänkas med 4 öre i timmen. Och vi gick och strejka i 13 månader i ett kör. Till slut var det så för folk så jävla fattiga så de bildade en nödhjälpskommitté som for kring i landsbygden här tigde utav bönderna omkring här. Mat och sånt. Så jag minns vi tigde lite potatis och fick det en gång. Och Maja fick pengar till ett par portiner. 13 månader vet du. Och dåligt undersökt. Jag hade 20 kronor i veckan ja. Jag hade 2 barn. Det var Versteg som skötte förhandlingarna med Marma. Direktör Versteg. Och han hade industri uppe i Ådalen. Och när strejken bröt ut, då solidariserade de och sig med Marma. Så strejken drabbade Verstegs fabriker i Ådalen. Och det var där som krigshändelserna hände. Och, inte vet jag om det var en borgerlig regering då som kallade in militär mot arbetarna. Och utan förvarning sköt de ihjäl 5 arbetare. Och en mindreårig flicka som stod på sidan och tittade på bara. Så var det då. För fanan de gick i steten med stod det för marmarbetarnas seger. Det var då den regeringen som satt då, det var en Ekman-regering. Kalla ut militär. Och de skrek halt och de gick ändå folk. Då smalde 5 skott och 5 stycken låg stupade där. Då demonstrerade vi härifrån Marma och in till Söderhamn. Och det var ett demonstrationståg som det var 7-8 000 med, vet du. Och inte en polis synas till. Det kom en och gick hit och den slängde de ner i ett buskage där. Det var revolutionsstämning.
Jag var med på en demonstration i Söderhamn, ja, där det var 7000 deltagare. Och det var mycket det i en sån här stad. Ja, och var hårda bud då på den tiden. Mm. Du, när du tänker på att det är 5 personer som har skjutits ihjäl för ja, er skull. Det är jävligt. Du var på begravningen? Ja. Och det var ett jävla demonstration då, var så det. Sen var jag upp dit, det hade gått en par år, och la en krans på graven där. Och en som skjutsade upp mig dit. Det var på kvällarna de hördes längst, ljuden från förr. Skottkärran med tvättkläderna hade hörts hela vägen från bryggan upp till trädgården i Gärsböle. Hängde vittvätten i månljuset, skrev Marta Örn i sin dagbok en natt i augusti 1923. Letat korna på kvällen, skrev hon. De var borta tills det blev mörkt. Så fick hon hänga lakan i månskenet. Marta Örn och Per Wilhelm och en av gårdarna med åkerlappar ner mot sjön. Marta Örn som sålde smör och smultron. Och hade svårt att sova de nätter i augusti när det var fullmåne över Marmen. Strumporna de stickat och byxorna de sytt. Men mössan var köpt. Och handskarna hörde baracken till. Baracken med skogshuggare som högg åt bolaget och tränade på söndagarna i skogsbacken bakom lagorn. Men härifrån, från Rönningen, finns inga fotografier kvar och inga hus. Det här som var Karl Johanssons nybygge mitt i skogen. Här hade han härjat och röjt och timrat och byggt. Och när alla pojkarna och alla flickorna flyttat hemifrån och separatorn som hette Viola slutat sjunga i mjölkkammaren, då blev han kvar i Rönningen, ensam och sjuk. Hur länge levde din pappa? Ja, han var väl mellan 70 och 80 år. Han sköt sig. Med gevär? Nej. Dynamit. Han var ensam i Rönninga. För mamma var det ju, när hon var bara 58 år, då fick hon hjärnblödning. Så hon dog. Och sen var Viktor hemma där och Rut. Men det var så arbetslöst så de fick inga arbete. Och pappa varit ensammen. Och han började, och då skulle han fram till Sunnan och man skulle handla. Eller då skulle han till Gärsbjörn efter mjölk. Och han fick ont i axlar för han hade reumatiskt då, så han kunde inte klä på sig. Och inte ville han till fattigården för det var ju så ont om rum. Så det fanns ju inte rum. Så ja, det var, han såg sig ingen väg utan då skrev han åt Sven-Erik, han skulle ha klocka och han skrev hur det skulle vara och då skrev han att han gick bort och då hittade de en nere
vid sjön, vid den där storsten. Då hade han använt dynamit. Det var länge sedan det här virket sjönk. 25 år minst, eller 100 år kanske. Med virkesstämplar som ingen levande tummare stött på. Allt som sjön svalde, allt som fick bli kvar för att nästa års virke kom forsande. Och nästa års, nästa. Han var ju helt sköt i all den inspektionen, vaknade han på morgonen. Ja, det är bara högvatten och gott. Börjar de? Ja, det var ju ett del och jobb ifrån skogen alltså. För att i skogen är ju det tyngsta man kan tänka som det var då. Nu går det för kanske lite bättre genom att man har motorsågat. Men då var man ju utsliten, så då längtade man. Man tyckte det var ett paradis, ja, till att ha tagit i bossaken. Ja, bossaken. Det var hemskt att hugga. Ja, det var roligt att gå här på bryggorna och sola sig då. En bossake för minnet att hålla sig i. Bilderna från förr. Vad är det de berättar? Varför blev de kvar när åren sållade och sorterade? Sjö i Sverige och alla människorna kring sjön, alla som hade arbete därför att sjön fanns. Alla rösterna som tystnat, alla svänghjul som stannat, alla båtar som gått. En sjö att längta till, sa jag det. Med glädjen gömd bakom en fönsterlucka ut mot bleke och ljus. Sommaren 1991 står en sarkofag vid sjön. Några veckor innan duvorna flyger iväg ut över Marmen.